participó. ¿Ah? Ho bu bir tek atel ko. Lex. Kuspir am bumit gol. E so kush. Du kan aldrig kush mot mitt gol väl och killa. Nej, det är så sämst. Det finns två olika spillor. Där står han och chillar där. Där står han och gömmer sig. Vi filmar långsjött på. Va? Där står han och chillar. Nej, på sin spia. Jag skulle vara roligt om någon tappade i den misstaget. Bobby! Spydde du? Han skiter i viken. Han vill bara... Aj, aj! Du bet mig i pannan! Yeah.